Spelutvecklaren Blizzard ser ut att planera en lansering av ännu ett gammalt expansionspaket till World of Warcraft Classic. World of Warcraft lanserades på nytt för några år sedan i ett Classic-utförande för spelare som hellre stannar kvar vid spelets rötter. Blizzard lanserade sedan det första expansionspaketet The Burning Crusade till Classic-versionen. Det har pratats om att det inte ska dyka upp mer återanvänt innehåll i spelet än så. Men nu har Blizzard ändå skickat ut ett frågeformulär till vissa spelare där de mäter intresset för en klassisk version av expansionen Wrath of Lich King. Formuläret frågar bland annat om ett intresse för expansionen om det finns överhuvudtaget, om vad spelare vore villiga att betala för att spela det igen och eh, återuppleva den här expansionen. Det ser med andra ord ut som att Blizzard inte utesluter att göra fler av de gamla expansionerna tillgängliga i det här klassikutförandet. Däremot så verkar de vilja se till att faktiskt hålla sig på en god sida med sina spelare och mäter med andra ord, intresset innan man går ut med någon officiell information om det här. Sonys Playstation VR 2 sägs ha försenats till nästa år.